talfamiljer med addition och subtraktion. Talfamiljer är tal som hör ihop, till exempel 1 och 2 och 3. Därför att 1 plus 2 är lika med 3. 2 plus 1 är lika med 3. 3 minus 2 är lika med 1. Och 3 minus 1 är lika med 2. Så fiffigt! Inte nog med det. Detta fungerar även med lite större tal. Till exempel 5 och 8 och 13. Se här. 5 plus 8 är lika med 13. 8 plus 5 är lika med 13. 13 minus 8 är lika med 5. 13 minus 5 är lika med 8. Hängde ni med? Ska vi testa med några riktigt stora tal? Okej. 100 och 200 och 300. De hör också ihop. Se här. 100 plus 200 är lika med 300. 200 plus 100 är lika med 300. 300 minus 200 är lika med 100. Och 300 minus 100 är lika med 200. Matematik. Det bästa med att lära sig talfamiljer är att kan man ett sådant tal så kan man tre till. Helt gratis. Länge leve addition och subtraktion. Länge leve talfamiljer. Created using Powtoon.